förutsett få vara med då en hemlig gäst möter programledartrion Kristina Lugn, Jörn Donner och Bert Karlsson. Skulle du ställa upp i Eurovisionsslagen? Nej men Kristina, jag har en om det blev en väldigt stor jag har en fråga här, Kristina. Ja. Jag hittar på en fråga, Sivert. Jag har en fusklapp på mig. Den lyder så här att Sivert, jag har aldrig sett ett tv-program med dig. Vilken lycka. Vilken förlust. Då undrar jag varför du själv tror att du är här. Det är väl en fråga som är på allas våra läppar. Har du någon förklaring till det? Ja, har vi börjat? Jag tror att vi har börjat med bra. Att du vågar. Kan du besvara den frågan? Ja. På något sätt. Det kan jag väl inte. Man kanske skulle kunna tänka sig att man vill experimentera med hur man vänder på rollerna lite grann så där och se om en programledare kan ta sig in i tv-huset. Vilken roll har det så om man tänker tanken med det här programmet att då Bert representerar folkets smak på något sätt. Svenska folkets smak. Jag lever på det. Jörn representerar den intellektuella eliten. Och jag då, ja, det är att ta i. Och jag kanske då representerar den neurotiska medelklassen. Och vilken relation tycker du att det står till oss då? Kanske det vore intressant om du intervjuade oss. Den erotiska medelklasskvinnan vet jag inte riktigt. Är det du? Jag tror att det är tanken bakom programmet. För att jag tror att det är någon typ av lytisk komik inblandad i den här programidén. Ja, nej men... Men Sivert, själv du. Varför tror du? Du sa bara därför att du skulle exponera dig i tv på något sätt. Men du nej, det sa jag inte. Jag sa ständigt att... exponerad. Det kan ju vara ett sätt att se hur vi fungerar. Varför jag själv ställer upp är att det är lite spännande att komma in från den andra sidan, från det andra hållet. Och med dina kvalifikationer då, både som programledare? Ja, de är ju självskrivna naturligtvis. Det är självklart att du är intresserad av att veta vem jag är. Eftersom du inte har sett något program så behöver vi ju veta mer. Jag skulle vilja veta vilka kvalifikationer du har, Sivert. Har du någon egen uppfattning om det? Dina egna kvalifikationer, inte våra. De är ju självklara, det har ju Kristina redan berättat. Ja, men... Det är bäst henne. Men låt honom få prata. Ja, i stort sett har ungefär samma kvalifikationer som ni har. Jag är lite folklig och lite intellektuell. Men kanske inte så kvinnlig. Kanske inte så neurotisk heller. Ja, neurotisk, ja. Humör. När man läser igenom här. Ja, fast det är sällan. Fast när du råkar ut för de här sakerna som du råkar ut för ibland, att ingen vill ha det som chef och så. Går du hem och tröstar att du då? Eller, tar du en motionsrunda? Motionsrunda kan du vara bra med det, men jag har inget stort problem med det. Ofta är det faktiskt så att jag inte ens har velat bli chef. Men blir du inte väldigt ledsen när man strider så om din person? Jo, om det skulle vara sant så att säga, men ofta är det pseudostrider eller också strider som baserar sig på att man faktiskt inte riktigt vet vad det handlar om. Det är bara vi stockholmare som upplever det så från vårt snäva perspektiv. Jo, eftersom ni bara läser i tidningarna, ni vet ju inte hur det är, va? Nej, det är det. Ofta är det rätt bra, jag trivs rätt bra på mina arbetsplatser. De som du flyttar till? Ja. Men alltså, du har ju gjort en ganska intressant karriär, för att först var du chef, men sen så gick du liksom, gjorde du någon facklig karriär efter det, var det så? Ja, jag har prövat väldigt många olika jobb inom det här bolaget. Jag har jobbat sedan 1971. Ja. Och varit producent och programledare, jobbat med väldigt många olika sorters program. Och det tror jag är lite ovanligt och lite spännande, att jobba med flera sorter. Mm. I Sverige så ska vi kunna
lägga upp folk i ett fack och säga att han är sån eller hon är sån och den är den och den är den. Och sen så blir vi lugna allihop och kan klara ut allting. Men om någon är någonting som är lite annorlunda oförmodat, då blir det gärna svårare. Jo, men nu kan man söka både chefskapet och fackföreningsrörelsen. Det är ju vad du gör på tv egentligen. Nej. Jaså, du, inom facket är du väl engagerad ganska hårt samtidigt som du sökte chefskapet. Men jag har de senaste åren inte varit chef utan haft ett jobb. Nej, men du sökte ett jobb. Nej. Jaså? Jag har inte sökt någon chefskap. Du har inte sökt någon chefskap någonstans. Ja, den informationen fick jag, men kanske... Läs på, Karlsson. Läs på. Det är så farberat. Ja. Så du har aldrig strävat efter att bli chef helt enkelt då? Jag har varit chef och tyckte att det var intressant under sin tid. Jaha. Det var intressant under sin tid, men jag har frivilligt lämnat chefsjobbet. Ja. Därför att jag tycker då att det faktiskt är intressantare att syssla med det här som är så oerhört spännande som vi gör då i det här arbetet. Men om man läser nu mycket på vad ja, man i stort sett läser, jag har läst ganska mycket om det här, totalt sett. Egentligen är ju allting väldigt dåligt på tv. Cheferna är dålig, styrelsen är dålig. Ja, programmen. Programmen är dåliga. Men jag är rätt bra. Det... Jo, men, ja, men känner du dig själv då som den enda som kan göra riktiga program? Eller varför är du kvar? Nej, men man känner ju liksom, eller hoppas du får en förbättring på... Ja, men det är ju inte så som du säger. Nej, men det är faktiskt så att Sveriges Television gör rätt mycket bra program. Va? Och ja, det är sant. Det är jag faktiskt. Jämför med program utan, åk utomlands och titta vad det är för tv-program vi har. Va? Ja, försök då får ni se. Kom tillbaka till Sverige och ni får en lisa för själen. Men, rätt mycket är bra. Svenska, de är på andra språk. Men, det är ju bland annat ett skäl till varför svensk tv är bra faktiskt. Ja, på svenska. Ja. Jo, men det du säger nu, det är faktiskt inte så dumt som det låter, va? Det är dummare. Nej. Det lät ju bra. Jo, men det är ju det handlar om ju. Att vi ska göra svenska bra program för svenskar som talar svenska. Men då frågar jag dig, du var inne på att... Nej, de talar ju inte svenska, de talar finska också. Jo, men det är ju begripligt. Du var inne på att byta ut fotboll och idrott mot högmässigt. Vem har sagt det? Ja, det stod i någon tidning att du ansåg att det var alldeles för mycket idrott och fotboll. Jo men ni har gjort så här nu. Ni har inte träffat mig och så har ni samlat en massa press. Ni har samlat en massa pressklipp nu, Kristina. Kan man inte övergå till någon mer principiell diskussion så här? Jo, men får jag bara säga så här då först. Ni har samlat en massa pressklipp, en massa ackumulerade lögner vanligtvis. Jo, det där till exempel känner jag inte igen. Det gör du inte. Nej. Jag tycker att vi ska ha högmässor i svensk television. Ja. Jag tycker att vi ska ha idrott. Och kanske inte så mycket. Jag sa inte så mycket. Ja, vi har dem vanligtvis på morgon klockan 9. Jag vet inte om du är vaken då ens. Ja, men... Det. Nej, men det är väl bra tid klockan 9 på morgon. Mm. Och sen tycker jag att vi kan ha väldigt mycket sport dessutom. Men jag är tveksam till det kan hända att vi har för mycket sport. Eller att sporten dominerar och håller på att ta över. Och det har inte med det här att göra. Det är andra mediasynpunkter. Vad är journalistens ansvar? Vad är journalistens uppgift? Men det är på något sätt så att journalisten har blivit nya makthavare, va? Och det är ett jävligt ansvarsfullt arbete. Och det förekommer... i tv jämt. Därför så har du alltså en, kan man säga, ett väldigt stort ansvar som opinionsbildare. Om man ser massmedia som en statsmakt, ser du dig själv då som en sorts jordbruksminister eller något sånt där? Eller hur ser du på moraliskt på ditt arbete? Vad är det? Ja, är du lärare eller vad är du? Nej. Du var ju lärare. Jag har varit lärare. Nej, men jag ser det här ansvaret. Jag ser det här. Förlåt? Skomakare blir vid din läst. Nej, varför det? Ja, jag tänkte bara, det var bara lite... Ja. Jag tycker att det här är hemskt viktigt, det Kristina tar upp nu, att vi naturligtvis har ett kolossalt ansvar. Men det största ansvaret som jag ser, det är... Att vi kan väcka frågor, att vi kan få människor att prata om de problem och företeelser som finns i samhället. Fast, vet vad för mig tycker, som jobbar med samhället. Vet vad jag tycker är stora, som jag tycker är problematiskt med tv? Det är att alla problem och allting som tas upp i tv, det blir ju en sorts underhållning. Det här blir ju också underhållning. Jag menar, man tänker så här, ikväll är det ett program om alkoholism och självmord. Då ska jag köpa hem en semla och titta på det. Så blir det.
kväll är det programmet Sivert Öholm, då ska jag köpa en anbagningskur till exempel. Ja, nej, men alltså det är ett problem där, att i det här samhället så är det så lätt att allting blir distraktioner och underhållning. Och just sådana här program typ där som du gör, så tar man upp snott, det här är ett problem med den, det problemet, sen så är det nästa problem. Och det är inte väldigt svårt att hantera det där. Jag tror att det är väldigt viktigt att naturligtvis inse farorna med tv som du pekar på nu. Att det blir snuttifierat som vi då pratar om ibland. Va? Men det är också så att du ska aldrig tro att tv kan lösa några problem. Men vi kan i bästa fall skapa känslor, emotioner, engagemang hos människor. Har du skapat någon känsla? Ja, det tror jag. I vad då till exempel? Ja, jag kan skapa en väldigt elementär känsla att folk kan bli arga på mig till exempel. Ja, eller uppskatta mig. Det är ett par typer av känslor, men det är ointressant egentligen. Men känslor i ämnen och frågor som vi har tagit upp på olika sätt, det har vi varje vecka, den typen av reaktioner. Fast de är så kortvariga. Det är också en övertro på tv om du tror att det vi skapar, det ska vi kunna då ligga ute med väldigt länge och det ska förändra allting. Det viktiga är att du får människor att prata om det. Har vi lyckats bra med ett tv-program, då snackar man om det på jobbet dagen efter. Har fler aspekter, lägger till någonting nytt. TV-programmet har kanske kommit med en ny aspekt. Det räcker med en ny, då har vi lyckats riktigt bra. Jo, men när man är med då, som jag var i ditt program en gång, så satt faktiskt vi och pratade om två olika saker. Den person och jag, vi satt och pratade om precis två olika saker. Vi fick alltså inte möjlighet på de tre, fyra frågorna vi fick av dig och tala om att det här var, att vi egentligen tyckte samma sak. För vi fick inte tid helt enkelt att utveckla frågorna. Då frågar man sig egentligen, var ett programmet till för? Är det ämnen som är viktigast eller din egen person? Nej, du ställer fel frågor. Jo, men alltså jag har ju själv varit med. Ja. Du deltog i ett program där du hävdade och var väldigt intressant därför att du ville sänka spritpriserna på krogen. Jo, men jag pratade om den ena pratade om systempriserna och jag pratade om krogpriserna. Ja. Det var ju väldigt viktigt för publiken. Ja, men det händer oss väldigt ofta i program att folk pratar om saker som de inte har kommit hit för att prata om. Jo, men du pratade om det du skulle göra. Inte möjlighet att utveckla. Jo, dagen därpå. Titta på klockan, 2 sekunder kvar, 1 sekund kvar, slut. Ja. Det finns i alla program. Vi pratade i 20 minuter ungefär om det här. Om man tar upp ett ämne så måste man ju liksom utveckla det ordentligt så att det blir ett svar. Annars så är det ju ganska meningslöst. Ja, svaret blev att dagen därpå så diskuterade väldigt många människor i Sverige. Den där Bert Karlsson tycker att det ska vara billigare spritpriser på krogen. Men det kanske var på fel sätt. Jag kanske fick... Jag fick kanske lite mycket skit för det här. Ja, du stod inte dagen efter för vad du hade. Jo, självklart. Men det var inte frågan om att jag pratade om billig sprit. Jag pratade om att det skulle vara samma spritpris som på systemet. Och det var det jag inte fick fram. Jo, du fick fram det. Du fick fram det så mycket som till och med var kvällstidningar dagen därpå. Ja, kväll. Ja, men jag menar... Detta har jag överhuvudtaget aldrig talas. Jo, det var... Nej, du ser... Jo, sen har jag ju sett här att du tydligen här har sagt att avkristningen här är orsaken till alla problem vi har i samhället. Stämmer det? Har jag sagt det? Nu har du läst något. Ja, det är också sånt här. Det är konstigt att allting som står i tidningen är fel. Eller... Nej, men jag säger det. Pressklipps research eller sån här att liksom forska på folk via pressklipp, det är att forska i ackumulerade lögner ofta, va? Men hur är det då? Det är allting lögner. Jag vill gärna veta vad du verkligen menar. Är det avkristningen då? Nej, så enkelt är ju ingenting. Ja. Eller hur? Nej, men säg. Nej, men så enkelt är det ju inte. Nej, men vad är problemet? Till vad då? Till vad då? Till att allting är åt skogen, eller vad? Till att vårt samhälle håller på att falla sönder. Beror det på att vi inte är tillräckligt högkyrkliga? Nej, det tror jag inte. Nej, du är faktiskt kristen. Du är räckbar. Men varför... Nej, men... Ändå är det en avsvärd skillnad mellan dig och Kjell Lönnå, tycker jag. Ja. Han sjunger ofta bättre, va? Eller hur? Ja. Nej, men... Nej, alltså det här med kyrkan, är det något väldigt centralt för dig? Nej, jag tycker det är viktigt att ha en ideologi, va? Det tror jag att det är viktigt för alla människor. Och den synvinkeln kan jag säga att förändringar i samhället och att många människor inte har det bra. Det kan möjligen vara så att det beror på att människor inte har någonting att tro på, ingen ideologi. Och så. Är Sverige ett klassamhälle, tycker du?
mindre än andra samhällen i världen, men det finns fortfarande rätt stora skillnader. Sverige är ett utpräglat klassamhälle. Ja, det finns där. Får jag komma tillbaka till det här som du talade om, att de snackar på arbetsplatsen. Mm. Om du inte fanns så skulle de ju ändå snacka på arbetsplatsen. Ja, självfallet. Jo, men det här... Någonting annat. Nej, men... Sivert Öholm. Ja, men om du ställer liksom fel ut, det är fel utgångspunkt. Men de kanske snackade om intressant. Någonting viktigare än det som finns i dina program. Nå, det kan ju hända, och det viktiga är att inte vi som jobbar med tv får för stora pekfingrar. Det är oerhört viktigt. Det blir för uppblåst. Ja, visst. Ja. Ja, du är inte på att bli det, eller? Nej. Skulle du kunna tänka dig att jobba med något helt annat? Gå tillbaka och undervisa i skolorna till exempel. Det har lockat mig rätt ofta. Mm. Ja, men du är väl ändå så pass mycket exhibitionist att du vill vara i rutan? Ja, redan att vara lärare är lite exhibitionist. Ja, men det är bara en liten hop. Jo, men alltså, utgångspunkten är ju ändå inte det att sådana som du nu eller ni som programledare här ställer upp för att i första hand vara exhibitionister. Någonting vill ni väl själva? Jag vill bara göra reklam för mitt sommarland. Ja. Men eftersom jag inte har något sånt att göra reklam för så är det alldeles onödigt för mig. Sen är jag väldigt intresserad av en fråga faktiskt som jag också har läst, och det är väl också fel förmodligen. Det är bråket med Allan Schulman. Orsaken till det är jag väldigt nyfiken på. Vad tror man? Nej. Det verkar som han hatar mig. Varför bråkar ni? Nej. Han kallade det pösig och uppblåst och sånt där. Ja, han tyckte tydligen det. Och det ingår i de här akmirade lögnerna också. Jaha. Men det står ju ändå. Det var han som sa det. Tyckte det. Men jag tyckte dessutom att det var lögn. Det är inte sant att du inte skulle stämma henne och honom med det. Nej, men jag funderade faktiskt på det. Därför att jag tycker just att den här typen av påhopp som han gör, som byggde då på felaktigheter. Nu är ju inte han här och kan inte liksom kommentera, men vad det handlar om var att jag blev ombedd att ta över ett jobb som han påstod att jag inte blev ombedd att ta över, och det tyckte han var pösigt. Jag bad en tjej som han misslyckades med i ett program att sjunga, va? I vårt program istället, då blev han... Det var Sola i Karlstad, ja. Uh-huh. Och hon sjöng. Och han tyckte att det var lite illojalt att vi tog in henne. För att hon var bra eller för att du skulle retas lite med honom? Jag tog det som ett väldigt roligt och skojigt journalistiskt grepp som vilken annan journalist som helst skulle kunna ha gjort. Som folk kunde prata om på arbetsplatserna nästan. Ja, det ingår mera i... Det ingår mera i underhållningen. Vad är det som pågår? Om det är krigsrubriker i Värmland, om någonting som pågår i Värmland som tv då har orsakat, va? I tidningarna där. Det är så lustigt om vi i ett direktsänt program som går varje kväll, då säger tjejen ringde upp och så sa här är jag, så här är det. Jag kom hit och då får ju publiken avgöra. Det borde ju du förstå om inte annat. Kan väl avgöra om hon kan sjunga, det var ungefär så vi sa. Jo. Kan du nämna två bra medarbetare på tv? Vad sa du? Kan du nämna två bra medarbetare utöver det här på tv? Ja, det är en bra reservation. Ja, det är bra. Ja, det finns väldigt många. Om du ska plocka... Annika Hagström, vad tycker du om henne? Bra. Ja. Ja, det var en till exempel. Ni skulle kunna bli ett radarpar, hon och du. Jan Guillou då? Jan Guillou, det är mycket bra. Stenbrynin är oerhört. Men han tyckte ju att det var en katastrof att du kom till Göteborg. Det kan väl inte vara så roligt? Ja, vet inte. Eller var inte det sant heller? Nej, det är möjligt att du har läst på någonting som återigen är fel. Eftersom du citerar ju väldigt mycket konstiga saker. Va? Ja, men jag menar, det är otroligt. Den där grejen är ju väldigt lustig eftersom det handlar om principer och inte om personer. Mm. Det var ju så det var. Alltså, och dessutom så är det ju lite lustigt. Handlar de inte om personer? Nej, men nu, det som Bert tar upp den här frågan. Det är ju... Jag tycker det är bra i Göteborg. Nej, okay. Ja. Men vi har inte kommit till substansen. Vad är substansen i det här programmet utan det där att de pratar efteråt? Jag menar, finns det någon mening i det? Är det någon mening med att du gör det? Ja, väldigt ofta. Jag tror det. Ja, men någon annan mening än den här att de snackar nästa morgon? Nej, men vadå? Här sitter vi i ett program där man just snackar, va? Jag tror nämligen att det är viktigt att vi pratar. Om det här snackas det inte nästa morgon. Jag tror alltså att det är oerhört viktigt att vi kan i tv prata om ett antal aktuella frågor som berör människor på olika sätt. Det kan beröra dem
i små omständigheter. Det kan vara sånt som vi då kanske tycker med andra mått är väldigt viktigt och så vidare. Men det kan vara en sån enkel sak som vi har tagit upp i ett program bara för en kort tid sedan. En tjej som håller på att mista sin bil eller bidrag till sin bil bara därför att byråkratin, ja, hon får ingen hjälp. Byråkratin tycker att hellre att ge henne då lite bidrag till att klara den här bilen, men så kostar ju på henne 100 000. Det fick du inget svar. Nej, men jag tror den viktiga frågan väcks. Jo, visst. Hon behöver bilen. Ja, men fortfarande så kommer ju kronor. Där har du reaktioner hos publiken. Vad händer? Jo, efter det programmet då ringer en massa människor och säger... Hon vill ha hjälp med bilen. Nej, kan vi få tag på den där tjejen? Vi är beredda att hjälpa henne. Ja, vad som händer då? Handlar det om att dra igång bilen eller vad är det? Nej, du hänger inte med. Jag har sett något sånt här program. Jag vet inte vad det är med bilen. Nej, men... Måste vi försöka komma in med intressanta frågor? Jaha. Ja, just det, gör det. Jag tycker också det. Som kristen, vad tycker du om livets ord exempelvis? Det är väldigt intressant. Jag tycker att det är rätt mycket som är tveksamt där. Jag har frågat varje gång vi har tagit upp det. Livets ord som frågar Jörn, vad är det för någonting? Alltså, jag tror inte att det är så enkelt så att, om du ber till Gud så löser sig alla problem och så. Att det är en förenklad förkunnelse. Vad tycker du om Gerten? Bra. Trots att han är emot kvinnliga präster? Jag tycker det är viktigt att han ska få ha sin åsikt. Tycker du att kvinnan är skapelsens krona? Ja, när jag ser dig så... Det är väldigt tyst. Nej, jag svarar ju. Han svarar ju, ja. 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 Jo, sen har du sagt någonting, det kanske inte heller är sant, det här med vad det är opera- och äktenskapssyndromet. Det är så jag vill veta. Opera och äktenskap. Men det stämmer inte heller, det har inte heller sagt. Nej, det är för att nu har han inte läst på igen. Va? Ja, vad menar du med det? Vad är opera- och äktenskapssyndromet? Jag känner inte det. Om du hade läst på så hade det stått så här att jag har sagt att det finns... att operabarsyndromet, det är någonting som inte är särskilt bra. Men vad det handlar om är en symbol för när journalister bildar kotterier och bara pratar med varann och inte möter människor ute i verkligheten och får sina idéer och det här som vi behöver för att kunna väcka de frågor som är viktiga, va? De ska vi inte väcka på operabaren, det tror jag. De reser inte runt i bygden. Till exempel, ja. Ja, det gör du. Ja, jag träffar väldigt mycket folk, vågar jag påstå till dig. Ute? Väldigt mycket folk ute, ja. Mm. Ute, pratar i folkrörelser i olika sammanhang, ställer upp på små möten och stora möten i folkbildningsorganisationer, i kyrkor, i andra sammanhang. Och det tror jag är viktigt, ja. Men jag tycker ofta så tar tv-producenter och andra inom nöjesindustrin fel. De säger till oss att vi ska ge folk vad de vill ha. Men uppgiften måste vara att visa folk vad som finns att få. För man kan aldrig veta vad man vill ha. Men det är Bert Karlsson som ger folk vad folk vill ha. Jag tycker man ska göra det i många stycken när det gäller underhållning och så också. Vad som finns att få. Ja, men det gör vi ju väldigt många av våra samhällsanalyserande program. Mm. Vi försöker ju med det och det är ju en ambition. Det är det jag säger. Det viktiga är ju ändå att människor får känna, eller att vi jobbar med den inställningen att det finns, att vi väcker frågor, att vi ger människor nya infallsvinklar, att vi litar på publiken, att den kan ta ställning själv, att inte vi kommer som tv-folk med våra stora tjocka pekfingrar. Jag tror att publiken, ja, jag har dem i och för sig, men jag försöker att minska dem så mycket jag kan. Men samhällsfrågor som ligger bortom... Mer applåder, det var bra. Ja, det var ju, du lät ju som en predikant. Ja. Är det det? Ränderna går inte ut. Va? Nej, men vad står det just, man läser så mycket om just det kristna budskapet. Där är en sån där sak som då är lite fascinerande för en del skribenter då. Att eftersom jag då sysslar med samhällsprogram, dessutom har jag gjort väldigt mycket religionsprogram och gör fortfarande, då vet man inte riktigt vad är det här, fågel eller fisk eller sådär. Så kan vi ta det i Sverige. Vi måste ha någon som vi vet vad vi har, va? Mm. Jag är intresserad av de här frågorna. Jag tycker dessutom att livsfrågor är väldigt viktiga i samhället. Och då är det spännande att peta i de här sakerna, att försöka föra fram aspekter och vinklar, va? Jaha. Men samhället i stort, det hade väl aldrig behandlat egentligen, de här stora konflikterna i samhället. Jo, makt och inflytande och mygel och rafferi och hemliga avtal.
Det har vi visst gjort. Å andra sidan så kan du säga, jag ska naturligtvis inte behandla alla samhällets frågor. Det är väldigt bra om jag kan behandla några. Mm. Ja, varför inte de små? Du ska inte negligera de små. Jag tror nämligen att det är oerhört viktigt att du plockar de här små frågorna som människor kan känna igen och identifiera sig i. Va? Men är det inte då att dölja sanningen från de andra stora frågorna? Men de tar vi också upp. Gör det? Ja, visst gör vi det. Ja, jag har ju aldrig sett ett program, så jag vet inte. Du är dåligt påläst, va? Jag bor inte här, så men det är ju ingen idé vi läser överhuvudtaget, för allting är ju så. Nej, ofta är det fel. Så jag vet inte vad vi kan få den information, menar ni, från den själv? Nej, jag tror, det försöker nu, jag ger dig ju den. Ja, det vet vi ju inte. Det är ju vad du säger. Ja. Har du haft någon verkligt stor skönlitterär upplevelse i ditt liv som har förändrat dig? Någon dikt som har gjort väldigt starkt intryck på dig, eller någon roman du har läst som du har tyckt har blivit en vändpunkt i ditt liv? Det är en bra fråga. Ja, det är en bra fråga. Nej, jag kan inte säga det. Inte? Nej. Ingenting har jag inte läst. Jag har inte läst dina böcker, Jonas. Nej. Ingenting har haft något, som Kristina säger. Det finns ingenting som har påverkat det. Ja, men vad hon ber om är ett här oerhört exempel, va, som är fantastiskt. Och det är väldigt mycket har påverkat mig, precis som dig och alla andra, va? Självfallet. Mm, mm. Men det finns inget sånt. Ja. Nej, jag kan inte här säga precis det Bibeln, eller det då? Eller det. Bibeln kanske? Ja, Bibeln är viktig. Som litteratur? Ja, även som påverkan naturligtvis. Jag kan läsa psalmisten, alltså psalmerna i Bibeln, som en fantastisk tröst egentligen, ett sätt att lugna ner själen. Är en kristen person bättre än andra? Tror jag inte. Alltså. Sämre? Ibland. Nej, det ligger inte på det planet. Lyckligare? Det tror jag ofta att det faktiskt kan vara så, beroende på det här att man har en slags plattform i livet, har någon ja, helt enkelt en ideologi, en mot förtrycket verkande egen filosofi. Ja, om du så vill så är det ju det, va? Om du har en kristen ideologi så har du faktiskt med kärlek och glädje att göra på något sätt. Va? Vad är glädje för dig? Ja, det är att känna att våga vara trygg. Va? Att känna trygghet. Jag kan sitta här och prata med dig faktiskt om alla frågor och känna att någonstans har jag en referens, en livsbas som jag kan utgå ifrån. Och det har du motionerat någon gång? Nej, det har du. När man lyssnar till dig så tror man ju att du är väldigt god och ofelbar. Ja, det är sant. Det verkar inte liksom vara perfekt. Nej. När du predikar här så verkar det som du var bästa av alla. Nej, nej. Varför säger du så? Nej, jag får bara det intrycket när jag lyssnar. Nej, du vill bara provocera när du säger så. Det är Bert som är rätt. Jag vill sluta programmet nämligen. Tack så mycket, Siver. Tack så mycket. Är programmet slut? Ja, det är slut. Ja. Det är slut. Tack så mycket. Vi pratar om det här på er arbetsplats.